Nora, det var nære i dag. Ja, det kjennes litt bittert nå. Vi var veldig nære. Hvor tuffe er de at møte Arsenal? De er tuffe, men ja, det er et jättebra lag. De spiller bra ihop, har skikkelige spillere på, spesielt på midtfeltet og fremåt. Så det er tuffe matcher. Setter de her två matcherna, hur nöjda är ni? Det är klart man är inte nöjd med att vi inte går vidare. Det var vårt mål, det var det vi ville, men det finns säkert mycket bra att ta tag i som vi kan ta med oss in mot damallsvenskan också. Om det ger oss lite tid så är man säkert lite mer nöjd än vad man är just nu. Vad tror du det är som måste förbättras för att ett svenskt lag ska kunna gå hela vägen i en turnering som Champions League? Jo, jag tror det är väl att man kommer upp på ett högre nivå, att alla spelare kommer upp ett högre nivå, både med bollskicklighet och det fysiska, att man är lite tuffare. Så om alla kommer upp på den nivån som de bästa i Arsenal är, så går vi långt. Vad tar ni med från de här matcherna till den allsvenska premiären? Vi ska absolut ha med oss de bra perioderna vi har. Vi har många bra perioder i matchen och gör snygga mål. Och tuffheten som vi visar idag, det ska vi ta med oss vidare. Tack så mycket. Tack.